Men då som brukar säga min devis att när man slänger lite trådlösning för det så att jag gör en iPhone. Jag fick inte fast mindre led. Jag fick en tvåa på besiktningen. Ja. Vistelse i Eskilstuna, men framför allt en fantastisk upplevelse med tävlingen. Och önskar alla tävlande också lycka till på den här arenan. Vi kanske ses också nästa gång igen, fast i den nya arenan. Det kanske blir sista gången här, men det är bara möjligheter om vi ses igen nästa år, för att vi har en större arena och vi ser fram emot lika stora tävlingar och flera tävlingar tillsammans med er. Så ni är välkomna idag, imorgon och alltid hit. Jag önskar alla som sagt en trevlig eftermiddag, fin upplevelse och lycka till alla tävlande. Tack så mycket. Svenska mästare i rullstolsinnebandy 2016, Eskilstuna! Och vi ber båda lagen ställa upp för Kavation! Vi inleder med att matchens lirare i Eskilstuna med två mål, om jag inte helt ut och cyklar, i finalen, nummer 10, Robin Nej!
Kalle Topp! Mina damer och herrar, Eskilstuna!